Ja, kära vänner. Arma. Arma. Sjökan Svea. Mm. Självbildsrevisionen. Ja. Knarrande stolar. Mm. Det knarrar betänkligt i skrovet på sjöken eller skutan Svea. Bordläggningen håller inte ihop längre. Nä. Hon är inte spantad för den här typen av sjögång. Ja. Det är torsion, det är vridspänningar. Ja, det är det. Hon är gammal, hon är gisten. Mm. Spröd. Mm. Ja, det är för undliga tider. Och, ja, det kommer ju mörker. Det gör det ju. Inget tvivel om den saken. utan skulle man nästan kunna säga. Ja, jag undrar. Jag undrar. jag ha problem med datorerna. Det undrar jag inte över. Det vet jag. Och ja. Det här med datorerna och, och Incident Driftsäkerheten. Mm. Ser man då? Vem tittar? Vem ser det? Den som har kontrollen? Ja, det är ju så det är. Det är ju så det är. Ja. ja, jag vet inte. Ja. Man får nästan en känsla av att det här skulle kunna vara. Ja, kanske. planerat lite grann. Jag vet inte. Jo, det vet jag. Mm. Jag är helt säker på det. Mm. Den här planeringen har pågått väldigt länge. Så är det ju. Vi kommer tillbaka till det. Mm. Det, är, ja, det är onsdag, det är piglördag. Ja, det är 23 oktober 2024 och det är dags för... Ett... Onsdags. Ja, det är ju så. Ni ska som alltid ha tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Ni ska lika så ha tack för över på swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Det är ju en ganska så dyster bild som vi får, till, får oss till livs nu via medierna. Kanske inte så där samfällt utan i en ständigt växande taktisk, tornar liksom upp sig så här och till slut kommer den här väggen bli för hög och bryta in över oss utifrån. ja. Ja, det är konstigt. Man måste nog ha haft koll på det här rätt länge om det här ska gå att genomföra som folkbildningsprojekt. Och Det innebär ju alltså en inte obetydlig problematik det här. Att hantera ett globalt problem som enskilt land. Inte minst om man råkar utgöra kärnan i vad som numera dagligdags nästan i vanliga medier kallas för den djupa staten. Inte riktigt men vi är på väg dit. Ja. Jämmer och elände. Överallt. Fotbollen. Rättigheterna där. Allsvenskan och superettan. Går tillbaka till Bonnier. Mårten Schultz. Han. Det är professor i juridik. Han skriver om det här med samhällets roll i det här och allmänna ordningsstadgan och så vidare. Frågan är väl egentligen vad... Är det någonting att hålla på med det där? För samhället? Konstigt. Väldigt, väldigt konstigt. Ja... Ja, idrotten förbrödrar ju. Som sagt. Och ja, vad ska vi säga? Vi kan väl börja i Sundsvall då. Mm, kommer tillbaka dit idag. Det blir bara bättre och bättre och bättre. Och inte sällan är moral föremålet för betraktelsen. Det finns ju en ganska så stark benägenhet att dagtinga med det här begreppet, den känslomässiga kompass utifrån vilken vi orienterar oss i förhållande till vår omvärld. Ja. Ja, som alltid då alltså nämnde man misstänkt för knarkbrott. Vad ska man säga egentligen? Ja, Sundsvalls tingsrätt och nämnde man misstänkt för knarkbrott. Ja, har lämnat sitt uppdrag på Sunds Sundsvalls tingsrätt. Ja, det kan man ju se som Kanske möjligen anmärkningsvärt för i normala fall så brukar ju inte runk på pendeltåg och sådana där grejer av ja, domare vid året. De brukar inte spela så stor roll. Det brukar ju vara liksom bottenlöst bottenlöst. Ja, konstigt. Kvinnan i fråga har i alla fall varit med och dömt vid flera grova brott med koppling till narkotika och gängkriminalitet. Nu misstänks hon själv för brottslighet och har lämnat sitt uppdrag på egen begäran. I sitt uppdrag som nämnde man vid Sundsvalls tingsrätt har kvinnan varit med och dömt vid flera grova brott. Alltså, ja. Kvinnan har tjänstgjort som nämnde man i Sundsvalls tingsrätt sedan 20, 2020. Alltså. Under den tiden har hon varit med och dömt i många mål, däribland flera narkotikabrott och grova brott med koppling till gängkriminalitet. Nyligen frihetsberövade kvinnan själv och anhölls senare misstänkt för narkotikabrott. kortare efter begärdes hon häktad. Häktningsförhandling hölls bakom lyckta dörrar, eller stängda dörrar, i Östersunds tingsrätt. Och kvinnan försattes på fri fot. Domstolen gör bedömningen att det inte finns någon risk att hon fortsätter sin brottsliga verksamhet eller på annat sätt försvårar utredningen. Kvinnan har erkänt två fall av narkotikabrott. Åklagaren är förtegen om utredningen och hänvisar till sekretess. Ja, man kan i alla fall konstatera att hon faller väl lätt offer för utpressning. Dagen efter häktningsförhandlingen skickade kvinnan en in en begäran om att få lämna sitt uppdrag. <tills> Tingsrätten beslutade om att lediga. Av personliga skäl begär jag omedelbart ledigare från mitt förtroendeuppdrag som nämnde man i Sundsvalls tingsrätt. Står att läsa i kvinnans begäran. Kvinnan begärde att få lämna det här omedelbart av personliga skäl. Alltså. Redan i slutet av juli misstänktes hon för brott och blev avstängd från uppdrag som nämnde man. Det har kommit till tingsrättens kännedom att nämnde man XX är föremål för förundersökning för brott som vid fällande dom kan antas leda till ett ledigande från uppdraget som nämnde man står i beslutet. Det framgår inte vilken typ av brottslighet det här handlar om. Mm. Ja, Sundsvalls Tidning har kvinnan utan framgång. Och ja, det där nämnde man utgör, avgör mål och ärenden i domstolarna tillsammans med juristdomare. Det är representanter för Sveriges befolkning och bidrar med insyn i domstolarna. Ja, det är ju inte det enda de behöver bidra med kanske. då, då. Nej, det är ju kanske det. Mm... Det nämnde man får endast den utse som är hänsyn till omdömesförmåga, självständighet, laglydnad och övriga omständigheter är, läm äh, omständigheter är lämplig för uppdraget. Ja. Tänk om man äh, har korrumperat den här tillsättningsfunktionen. Mm. Det kommer att visa sig att hela det svenska äh, byråkratiska systemet är korrumperat. Och det är inte så lite. Frågan är blir, vad blir det kvar egentligen? Uh, det kan man ju verkligen fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Mm. Nämnde väljs alltså av fullmäktige, kommun eller region. Dos, domstolen ska inte lediga nämnde man som genom att begå brott eller på annat sätt visar sig olämplig för uppdraget. Ett beslut om ett ledigande kan överklagas till nämnden för Nämnde man uppdrag. Mm. Och, och de som har haft för avsikt att korrumpera och korrumpera och korrumpera. Mm. Ja, det där är konstigt alltså. Ja, varenda myndighetsinstans förefaller vara mer eller mindre korrumperad. Ja. Och för, för att smärta till skada då så är det på G här nu granskning och 14-åringar utnyttjade sexuellt i so Sundsvalls fall lyfts i tv. och ja, Man kan ju säga vad man vill om det där, men, men det är naturligtvis inte de minderårigas fel. Men man får ändå tänka sig så här. Det känns ju liksom att lite grann som att man men man kan uppfatta det som att man säljer avsugningar för... Ja, såna här... Vad heter det? Vipes? Eller... Ja... Konstigt rör. Mm. Är de, det, Men där faller ju ansvaret på gärningsmannen då. Men. Mm. När de är under 15 år. Men sen vet du fan alltså hur det går. Mm. Och då närmar man sig någonting jävligt otrevligt. Ja, orsaken till att situationen har kunnat uppstå. Ja, man kan väl säga att det moraliska föregångsmannaskapet i alla fall inte skiner som något jävla fyrbåk där alltså. Nej, det gör den inte. Vårdkase. Nej, fan eller. Mm. Och det är klart att det kan ju vem som helst räkna ut att det är väl kanske inte så roligt att stå inför det som fullbordat faktorn som förälder. Nej. Men det visar sig alltså att det kan vara hur jävla låg nivå som helst på det här. Ja. Konstigt. Verkligen konstigt skulle jag säga. Att det kan gå så långt. Jag menar, Går det så långt i befolkningsleden att ungarna inte längre har ja, bättre koll på sin själsliga disposition än att de säljer avsugningar för skit och ingenting. Då saknas det delar, betydande delar. Mm. Jag har svårt att se riktigt hur man ska hantera den delen. Faktiskt, för det går dit hen det lutar så att säga, eller rullar lite lutar. Och, och, och det är ju inte så att man kan bygga ett samhälle på den typen av ja, förekomster, så att säga. Det är ju lite märkligt överlag. ja. Ja, det är lite sådär, man blir lite illa berörd när det verkligen har visat sig att det går ju för fan knappt lägre alltså. Det måste man ju säga. Ja. Och det är klart att i, i ja, de här sammanhangen, alltså vilket tryck klarar myndigheterna att upprätthålla på befolkningen för att åstadkomma det här moraliska förfallet och så vidare. Och där kan man i alla fall utan vidare till så att det här med skuld är en intressant företeelse då, i den meningen. Mm. Ja, det är klart att det valutafinansiella systemet har ju lite med saken att göra och passande nog så, så verkar det som att man har uppfattat det här är klart att det här folkbildningsprojektet är planerat. Man håller inte på med så här stora folkbildningsprojekt. Det har aldrig gjorts förut, men man gör inte det utan en så att säga, ganska så omfattande strategisk planering. Sen får man tro vad fan man vill om den saken alltså. Det kan jag säga. Och I Dagens Nyheter idag säger en, eller skriver en människa som heter Roland så att åkrare driver svenskar till Kronofogden men Stefan Ingves rycker på axlarna och det här är i anledning av det här programmet med skuldhavet där. Och det, det är betraktelser som förmodligen är viktiga att ta till sig. Vad är det här för någonting? Och det är ju konstigt. Svenskarna är ett av världens mest skuldsatta folk och, och det blir ju bara värre. alltså. Ja. Det är en skuldtillväxtdriven ekonomi. Det kan man ta med sig när man är i huvudet tillbaka, ut hela tiden när man lyssnar eller läser det här. Ja, men i en ny SVT-dokumentär lägger Stefan Ingves, riksbankschef under 17 år, ansvaret på individen. Hur hamnar vi här? undrade Roland Pålsen. Ja, men, men schamanen och estradören säger ju liksom bara valda delar, aldrig hela. Sanningen, för finns det inga skulder, ingen skuldsättning, så finns det inget betalningsmedel att tala om värt namnet. Det är ju liksom lite av dilemmat. Och, och det här tillväxtkravet det kommer ändå liksom. Ja, det kommer med på köpet, som man så vackert säger. Mm. Och priset är ränta. Under århundraden försvårades europeisk bankverksamhet av något som idag kan vara svårt att föreställa sig Förbudet mot ränta. Kristna, judar och muslimer fördömde samfällt praktiken. Att ta ut ränta på lån var för såväl Aristoteles som Martin Luther samma sak som ocker. Det var att tjäna pengar på pengar, ett brott. Ja, vi har en ockerlagstiftning med en proportionalitetsprincip, men det är ju ingen som bryr sig om det längre. Det är på något vis en hävdvunnen rätt att hålla på så här. Och Det måste det ju också bli med avseende på att systemet för med sig rent funktionsmässigt att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det får man inte glömma bort. Ja... Speciellt? Ja, inget litet brott. I Dantes gudomliga komedi är åkrarna en samhällsgrupp som hamnar längst ner i helvetet längre ner än mördarna. Vilket inte förklarar med att åkrare ofta har mage att låtsas som att det gör det är något bra. Tiderna förändras. I boken Skuldsatt, Norstedts förlag 2024, berättar Lena Pettersson om Eva, som under 90-talskrisen tvingades sälja familjens hus med en förlust. Efter exekutiv stod och hon och hennes man med en halv miljon i skulder och boräntor på långt över 10 procent. Trots 30 år av enträget arbete, mängder av redning i köttfärssåsen och så mycket havregrynsgröt att inte ens Lena Andersson skulle klaga, har skulden idag växt till över 3 miljoner. Eva gissar att de sammanlagt har betalat flera miljoner i ränta. Ja. Eva tillhör en kvarts miljon överskuldsatta svenskar som haft skulder hos Kronofogden i minst fem år. Som i hennes, de som hamnar i hennes situation löper nio gånger högre risk och drabbas av folksjukdomar som diabetes, hjärt-kärlsjukdomar, cancer och psykiska problem. Var femte överskuldsatt person har försökt ta ha sitt liv och bland det som beviljas skuldsanering är dödligheten 30 gånger högre än för den jämnåriga befolkningen i övrigt. Ja, men det vill till alltså lite grann. Man, ja, de flesta har väl hört talas om det där med Molom och Ekobrottsmyndigheten och allt som har varit kring det där. Mm. Men, men, men man söker skuldsanering så kan man också få såna här grejer med hänsyn taget till utbildningar och kontaktnät och övriga förmågor så bedöms inte personen i fråga vara Ja, så att säga. det verkar inte gynna kollektivet helt enkelt. Uttryckts då. Mm. Alltså, det går alltså ut, och hålla folk, ut på att hålla folk på mattan också. Där. Då innebär ju det någonstans också att det här att Kronofogden inte skulle vara korrumperad. Mm. Alltså inte nog med att de driver in enskilda skulder. Skulder till statsapparaten då, det, de skrivs av efter fem år men inte till banken. Varför? Det har att göra med bankernas balansräkningar. De vill inte realisera förlusterna. Mm. Det är ju konstigt det där. Det verkar dumt med det här banksystemet på något vis. Det verkar, oh. det verkar dra med sig en massa ovillkorliga konsekvenser. Intressant, ja. Oh. Och, och de här konsekvenserna kanske blir... Ja, jag vet inte. Om allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad så går ju inte det här att lösa. Det kommer bara att bli fler och fler som blir skuldsatta. Ja, konstigt. Petterssons bok är en uppgörelse med program som Lyxfällan, där högt belånade framställs som impulsiva spenderare. Den bilden göder nutidens individualiserade syn på överskuldsättning, visar Pettersson. De vanligaste skälen till att människor tvingas betala ränta på ränta är sjukdom, skilsmässa och arbetslöshet. Ja, allt fler måste bli allt fattigare för att allt färre ska kunna bli allt rikare. Det här är inte kärnfysik. Alltså. Kronofogden kan till exempel driva hem pengar åt verksamheter som i andra länder administreras av maffian, det vill säga olagliga. Viktigast är dock att vår ekonomi i nuvarande skick är beroende av att individer och företag skuldsätter sig. och Möjligen är det detta enkla faktum som gör dokumentären Skuldfeber, som nu sänds på SVT, så omtumlande när den tar sig an det historiska fenomenet Stefan Ingves. I dokumentärfråga frågar filmmakarna Berglind och Nathan Grossman om den tidigare riksbankschefen kan förstå att många hamnat i skuldfällan. Ja, men det är faktiskt frivilligt att låna, svarar Ingves. Man måste inte låna. Nej, inte sett som, in, som individ betraktat. Nej. Man kan ju svälta ihjäl istället. Det är ju alltid ett val man har. Alltså. Ja. Det är ju så. Faktiskt. Efter att ha brutit ny mark med fem år av minusränta i landet är svaret anmärkningsvärt. 17 år som riksbankschef innebär ett tungt ansvar för de galopperade bostadspriserna som i växande grad tvingar människor till skuldsättning för att kunna bo. Ja, man kan ju skita i bo också. Mm. Konstigt. Och en kvarts miljoner har haft skulder hos i minst fem år. Ja, ja de är ju livstid. så alltså. det är inte mer med det. De går aldrig över. Någonsin. Och vet man dessutom att systemet inte vill släppa. Ja, då är det ju som det då får man, man har inte så många val egentligen. Det är bara att kriga som återstår. Mm. Och då gäller det att räkna ut hur man ska kriga. Mm. Man kommer liksom ingen annanstans i resonemanget. Ja... och samtidigt ligger Ingves individualisering i linje med det närmast världsunika regelverk som Sverige har kring indrivning av skulder. Tänk att det är så också! Världsunika regelverk som Sverige har kring indrivning av skulder. Jag förut hade vi ju gäldstuger och såna här grejer. Ja, ah. <laughs> interneringslagar och fan och hans mormor. Befolkningen bara... Ja, ah, grabbarna sköter själva själv skit i andras. Mm. Det är bara det att förr eller senare så... Mm. Så kan man säga. Inga träd får växa till himlen givetvis. Nej, det är viktigt. Mm. Och vad man säger det naturliga ledarskapet måste ja, med viss naturlagsmässig nödvändighet alltså. Ja, det måste motarbetas i varje enskilt fall. Tänk vad konstigt det blir. Ja. Mm. Konstigt är det Ja, svenskarna är alltså ett av världens mest skuldsatta folk, nästan hälften av hushållen har bolån och sätter hushållens skulder i procent av BNP, 91,1 hamnar Sverige på sjunde plats i den internationella rankningen. Varje år genomför Kronofogden minst 2000 räkningar ungefär 40 i veckan. Fogden utmärker sig internationellt i det att myndigheten inte prövar om skulderna giltiga eller rimliga. Kronofogden kan till exempel driva hem pengar åt verksamheter som i andra länder administreras av maffian. Det kan gälla olagliga verksamheter som spel på kredit, sånt som Socialdemokraterna tenderar att ägna sig åt kanske, jag vet ju inte, eller Svenska Spel. Vem vet? Eller sånt som borde vara olagligt som snabblån. Enligt Finansinspektionen låg den genomsnittliga effektiva räntan för ett snabblån år 22, 2022 på blygsamma 819 procent. Alltså det kan jämföras med den genomsnittliga räntan som maffian under 1960-talets New York-era krävde 250 procent. Alltså. Ja, det är lite konstigt ändå. Mm. För ett aktiebolag behöver inte ens en miljardförlust vara något större problem. Staten stryker så gärna skulderna om verksamheten måste lägga ner. I Sverige finns sedan 1901 en ockerlag som säger att kreditgivare inte får utnyttja en persons trängda situation eller underläge för att ta ut oskäligt hög ränta. Den lagen tillämpas inte längre. Istället läggs desto mer resurser på att vrida de sista slantarna ur privatpersonernas... Ja, ur privatpersonernas... Sveriges näringslivsfrämjande lagstiftning märks även i hur skuld betraktas när den kommer till belånade företag. Den som driver aktiebolag behöver exempelvis inte oroa sig. Uh... För ett aktiebolag behöver inte ens en miljardförlust vara något större problem. Staten stryker sig gärna då. då. Mm. Och att företagare erbjuds nystart anses nämligen vara bra för tillväxten. Hur hamnar vi här då? I Berglinds och Grossmans TV-dokumentär här så hörs kritiker av skuld och penningpolitiken som stundvis får att låta som att den höga skuldsättningen grundar sig på ett gigantiskt misstag. Problembeskrivningarna antyder att föreställningar om att kapitalismen skulle kunna vara stabil och rättvis, och om det inte var för bristande regelverk och centralbankernas urspårade expertstyre. Ja, hur är det här egentligen då? Mm. Hur är det här egentligen? Varifrån kommer den första centralbanken på jorden? Mm. Var kommer den administration som backar upp den här centralbanken? Var kommer ja, så att säga, ja, så säga, arketypen var kommer ifrån? Ja. Man kan ju fråga sig det kanske. Mm. Så där alltså. Ja, men kapitalismen kommer aldrig att vara ett stabilt styre. Nej, det är nog kanske så. Det går nog kanske med... Om man ju håller, håller med säga, altruistiska diktat. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det. Men den teknologiska bortrationaliseringen av arbetskraft pressas idag Lönandelen ner internationellt. En allt mindre andel av den växande kakan går till det som arbetar. Ändå ska kakan ätas. Det dysfunktionella med att blåsa arbetarkollektivet är just detta. Någon måste ju konsumera det växande överflödet. Om inkomsterna inte är tillräckligt höga för att efterfrågan ska möta utbudet det ligger krisen runt hörnet. Ja, jag vet inte. Vad beror det där på då? Tillväxtkravet. Mm. Här blir skuldsättningen en snabb och enkel lösning. Mm. Men det finns nog ändå, antingen man vill eller inte i och med att pengar är vad det är och utgör som utgörs som principvärde av det som det gör. Mm. Det är konstigt. Då hålls liksom hjulen igång och det är egentligen det som är motivet till den penningpolitik och de låga räntor som vi har, som Stefan Ingves säger i dokumentären. Nja, kanske ändå inte. Ändå är det svårt att inte undra över hur någon som Ingves ser på rimligheten i att det system som han så länge förvaltat... Eh, ja, rimlig finns det alltså? Har han någon som helst systemanalys? Det verkar inte så. Eh, konstigt. Att reflektera över för och nackdelar med Riksbankens 2% verkar han sätta en ära i att undvika. Nynberg -försvaret, det följer av ämbetet. Det duger som svar på det mesta. Att inflationsmålets fader, Thomas Franzén idag säger att han mest höftade till med 2 procent när han på 90-talet satt som vice riksbankschef. Ja... Det är ju verkar inte göra någon som helst skillnad. Ingve har sin riktlinje. och Om den leder till minusränta och en ohemul omfördelning från de som hyr till de som äger med tilltagande ojämlikhet och explosionsartad ökning av miljardärer så är det blott en, ja, det är skavanker som nog kanske jämnar ut sig med tiden. Så varför injicerar inte Riksbanken sin skuldberoende patient med det lågränteknark som hon enligt läroböckerna redan borde ha fått? Jag har ju sagt det några gånger, det finns ju en lösning på det här. Man ger dem med lägst kreditvärdighet de största lånen. Ja och... Ja... Mm. Som sagt. Men hur går det med systemets trovärdighet då? Vi är inte långt borta nu alltså här står det i Dagens Nyheter idag. Alltså. Ja. Ja, Intervjuernas öppenhjärtiga ton måste betraktas som en journalistisk bedrift. Till exempel är Ingves närmast explicit med det som en riksbankschef ägnar sig åt inte har med vetenskap att göra. Det handlar ju alltid om att berätta en berättelse, säger han för att i nästa mening utnämna sig själv till ekonomisk sagofarbror. Ja. I en tid när... Alltså, jag måste ju säga det. Så, vad, vad, vad gör det då den här politiska, politiska aristokratin till om vi vet att eh, ja, bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Alltså. Mm. Jag vet inte om det här är, är så löjligt så... Ja... Ja... Och... Eh, ja... I en tid när inflationen för fjärde månaden i rad ligger under målet, är detta värdefull information. Senast KPIF låg på 1,1 procent hade vi minusränta i Sverige. Nu ligger styrräntan på 3,2 procent. Då befann sig Sverige i en högkonjunktur. Idag tyngs ekonomin av lågkonjunktur och 8,5 procents arbetslöshet. Så varför injicerar inte Riksbanken i sin skuldberoende patient det här då? då? Det här lågränteknarket som hon enligt läroböckerna redan borde ha fått. Varför gör man det inte det? Det verkar motsägelsefullt hur man än vrider och vänder på det. Och tro mig när jag säger att innan människor har förstått det här i tillräcklig omfattning, då lär det bara bli värre. Ja, ah, Det kommer ingen riddare, tyvärr. Inte en enda. Och hur många i politiska åldern som har adresserat det här problemet någonsin? Överhuvudtaget? Nej, ingen. Det är ju konstigt. Undrar varför? Vad kan det bero på? Är det någon som har någon idé? En om hans kanske? Ja. På frågan varför Riksbanken envisas med att skicka ut sina prognoser när de historiskt sett inte, när de historiskt sett bara så uppåt väggarna svarar Ingves, därför att alternativet vore att säga att vi inte har någon aning om någonting. Mm. Kanske vore det alternativet att tala sanning, inte så dåligt trots allt. Om vi vill dämpa skuldfebern och eventuellt rädda de många åkrare som riskerar att falla ner i Dantes kretsar, skulle det kunna vara en bra början? Ja, kanske det ja. Vi får väl se. Man kan väl säga så här att alla politiker som inte har adresserat det här, och jag vet inte någon, jag kommer inte ihåg någon. Jag vet en, ett antal jävla politiker som jag har berättat det här för. Det är rätt många alltså. Ja, faktiskt. Mm. Och de har inte skrikit lungorna nu. sig. har inte skrikit lungorna ur Men möjligtvis var han medveten om allt det här då. Och att han skulle åka ut och allting. Det vet inte jag. Äh, kanske. Mm. Men Erik Österberg däremot är jag helt säker på. Så kan jag rä räkna på det länge. så alltså. Ingvar Carlsson till exempel. Jag mm. tyckte i alla fall att bankerna skulle få skapa de här pengarna på det här. Ur ingenting. Mm, som man gjorde. Det var i alla fall ärligt sagt om honom. Jag underlät att säga att då det ju sålt det Ingvar. Mm. Konstigt. Jaha, varningen då. Vi hoppar över lite till USA, för det kommer jag ändå hoppa in. här. Varningen då. Trump kommer att styra som en diktator. Ja, det är konstigt. Det kommer han nog göra. Det kan man nog tänka sig. Mm. Och vad är den här generalen, Kell, amiralen Kelly, va? Som dyker upp här nu. Ja. Det där är lite udda faktiskt. för Ja Det där är, är lite speciellt. Alltså. John Kelly ja. Han säger att Trump är väldigt auktoritär. Vad är auktoritär för något? Mm. Vad är en auktoritär ledare för något då? Ja? Då är han ju ledare i alla fall. Det kan inte vara diskriminerande. Det kan inte syfta till enskild det är maximering Det måste vara någonting Altruis, kanske kanske inte är ledare, det är en enskild företeelse eller verksamhet man bedriver. Mm. Så alltså, då diskriminerar man. Då är man inte ledare för alla. Nej. Och som auktoritär ledare tar du beslut ensam, utan att involvera teamet. Och det är det viktigaste, att alla ska få vara med och bestämma. Ja. Hur jävla dumma huvudmän är, alltså så ska de få vara med och bestämma. Mm. Det, det, du ger tydliga instruktioner, ja, det är väl väldigt sällan det är bra att ge otydliga instruktioner, men i alla fall då, och förväntar dig full följsamhet. Jag vet inte, om man fattar det bästa beslutet för alla så, så vi, och man ger tydliga instruktioner och förväntar sig full, full följsamhet, ja, skulle det vara något dåligt då? Jag är inte säker på det faktiskt. Denna ledarskapsstil är ofta effektiv i kriser. ja, när det finns inte oändliga resurser alltså, jaha. Eller andra situationer där det krävs snabba beslut. Alltså. Men ändå så låter det ju helt värdelöst i öronen på folk när man säger det där auktoritär. Ja. Auktoritär ledare, ja. ja. Vid fler än ett tillfälle ska i alla fall Donald Trump ha pratat i positiva ordalag om Hitler, enligt Kelly. Och om, kit om Kelly ska hamna på Garden of Heroes eller om han ska, ja, ta den gängse egennyttans väg ner i Pandemonium eller i det här nyss nämnda helvetet. Det står lite oklart kanske. Mm. Han gjorde bra saker också, påstod Trump, alltså Hitler. Ja, Det får stå för Kelly. I den tidigare stabschefens ögon uppfyller Donald Trump definitionen av fascist, säger han i en intervju med New York Times. Han är definitivt auktoritär, beundrar diktatorer. Det har han sagt. Och som sagt, en diktatorisk ledare. Är, är det någonting dåligt då per funktionsmässig definition? Ja, men det kan ju inte vara ett självändamål att låta den trögaste lallaren sätta nivån på besluten. Det kan ju inte vara meningen. Det, det, så tror inte jag att, att det är något bra att göra. Nej. Ja... Det är ju konstigt, alltså. Definitionen av en, en fascist, alltså. Ja... Ja. Mm. ja... John Kelly, tidigare befälhavare uh, inom USAs flotta var stabschef i Vita huset 17-19 och dessförinnan sekreterare vid departementet för inrikes säkerhet under Trump. Får topptjänstemän tillbringat mer tid bakom lyckta dörrar med Trump än Kelly, skriver New York Times. Knappa två veckor kvar till valet nu då, så säger sig Kelly bli mer orolig. Särskilt bekymrad igen över Trumps utspel om att sätta in militären mot inhemska fiender. Ja. Enligt Kelly saknar den republikanska presidenten förståelse för konstitutionen och rättsstatsprincipen. Han och jag pratade om det. Det var ett nytt koncept för honom, säger Kelly. Han föredrar definitivt diktatormetoden. Är han så dum, Kelly? Mm. Enligt den tidigare stabschefen kunde Trump inte, in inte tolerera att tjänstemän och tidigare befälhavare satte konstitutionen före lojaliteten till presidenten. Till The Atlantic säger, uppger Kelly att Trump frågar varför han inte är som de tyska generalerna. Jag behöver den sorts befälhavare som Hitler hade, ska Trump ha sagt. Hur var det med den där befälskadern under Hitler? Var det inte lite stök med dem mest hela tiden? Det gick väl inte så bra för Rommel? Var egentligen ingen det gick bra för. Faktiskt. Finns den djupa staten eller inte? Måste man nog tänka på här. Ja. Det är samma finansiärer bakom Adolf Hitler som bakom centralbanksystemet i modern tappning efter 1926 31 mm. Det är ju det. Samma gubbar, samma namn. Det är märkligt det där. Mm. Ja. Och... Eh, faktiskt. Svenska spels har tjänat eh, 54 miljoner kronor. Och ja... Och 200 sekunder det är mm, Robert Aschberg har gjort det. Oh, konstigt, konstigt, konstigt. Ah, men ja, men man vet ju inte liksom på det sättet. Mm. Aristokraterna skriver man om i Omni. Den politiska adeln som banade väg för Trump. Och det kan man väl undra lite över då och för att förstå varför Donald Trump är på god väg mot den andra period i Vita huset, måste man förstå hans väljare. Alla de människor som upplever att den politiska klassens främsta mål är att behålla sin egen position, och ja, som ser en ekonomisk utveckling som bara kommer att få till del och, och nyhetsmedier som lierar sig med makten. Omni nu. Alltså jag vet inte, men, men jag tycker någonstans ändå att det börjar bli mer tydligt än tidigare i fråga om vad man skriver. Det är rakare på något vis. Eller det kanske inte just är så mycket rakare. Det är väl kanske några, några grader av att bildningsnivån i allmänhet har blivit en annan. Det kan man ju också tänka sig då någonstans i det här. Ja... Och jag vet inte liksom. Ja, så kommer någon Westberg då och skriver vi är på väg mot One World Government och det måste stoppas nu. Det är ja. Och, och det här är viktigt då med Donald Trump då. Ja, jag tror att det är mindre viktigt med Donald Trump än vad det är med det förbättrade allmänna medvetna medvetandet faktiskt. Jag skulle säga om bara om det var på plats så behövdes det ingen Donald Trump. Nej. Det är ju så alltså. Faktiskt. Det kan man kanske fundera lite på. Mm. Ja. Och som sagt One World Order där vi haft, vi haft en unipolär eller en unipolär värld tidigare nu alltså och den går till att bli multipolär. De är likadana, säger Kim Jong-Uns syrra då och jämförde Ukraina och Sydkorea med illa uppfostrade hundar. Och Kim jo jong talade starkt för båda länderna mitt i rapporter om Nordkoreas påstådda militära utplacering i konfliktområdet. Att döma av Seouls och Kievs beteende som ropar, tiger och vågar uttala oåterkalleligt löjliga, no löjliga nonsens om kärnvapenstater är de precis som två ärtor i en balja. Vi måste kalla dessa gemensamma egenskaper ja, som inneboende hos dåligt tränade hundar som fötts upp av USA, säger den nordkoreanska ledarens syster. Mm. Ja, det är ju lite märkligt det här nu. Det dras åt och det vinklas om. och... Jag vet inte. Ja, Annika Frans eh, tog eh, fasta på det där med som vi kommer till snart med Robert Aschberg och pedofiler. Mm. Jag undrar så jag om jädan är en fisk. Mm. jag. Mm. Han lät lite moloken när han pratade med dumptjejen där. Ja. Han kom ut ganska, gick ut ganska högt hö med hög svansföring. Men det taggade ner liksom. Han var rädd att få något i stolgången tror jag. Mm. ut så. Och Han var ju ordförande på publicistklubben också. Publicistklubben borde ha i lungorna ur sig för det där tycker jag. Det gjorde de inte. Nej. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det där. Mm. Det är mycket som hände igår som kanske inte syns så bra. Och eh, Port Hedland Headland ja. Eh, known by the media as Adrian Moscow McRae, har då liksom, ja, Ja, dumförklarat väst helt enkelt. För deras attacker på yttrandefriheten och det har han gjort under en presskonferens i Ryssland. Alltså han är i Ryssland och det är ett land där många, är, som många är rädda för och, och han brukade tro tidigare att Ja, han levde i det bästa landet i världen, Australien. I Ryssland ja, har man yttrandefrihet. Ja, I Australien så skulle han bli ja, frihetsberövad för ja, att säga saker som man tror på. Mm. Ja, det här är lite konstigt. Vi har ju en öppen och fri press säger vi. Nigel Farage sa ju någonting specifikt om svensk media. va? Mm. Västvärldens mest kontrollerade medier. Mm. Det är ju konstigt. Och där är väl... Man skulle ju kunna säga så här att... Vi vet ju inte naturligtvis, men nog skulle man kunna tänka sig att Publicistklubben... Ja... Har någonting med saken att göra också i det sammanhanget. Mm. Det, ja, det, det känns ju som att... Publicistklubben är på något vis en narrativkonservator. Det känns inte lite som det. Och Ordföranden för Publicistklubben är inte så ofta däremot. Alltså. Det, det känns som att det ligger i sakens natur, faktiskt. På något vis, alltså. Och som sagt, det, det blir ett grupptryck. Då, om vi kroppar tillbaka till Sundsvall. Vad, vad är Vapes? och hur har det lett till att unga utnyttjas? Och Ja, jag, jag vete fan alltså. Lockar med, män lockar barn med e-cigaretter, så kallade vapes, utbyte mot sex. Och, som sagt, det där är ju konstigt. Det, det måste ju på något vis vara liksom... Men, men ja... Men hur, hur är ungen bestyckad när det blir så där? Egentligen. Ja, det där har ju liksom... Det är något konstigt alltså. Och ingen har ansvar som vanligt. Alla är offer. Mm. Ja, jag vet inte. Jag... Mm. Det är ju liksom snudd på deprimerande att det ska jag behöva gå så här långt. Och, och någon resning är det ju inte inom sin håll, alltså det, nej Nej, nej, nej. nej. Alltså, då, då vill man hellre ha... för det har gått så där snett, då vill man hellre ha en diagnos på ungen så man klarar sin egen rygg ur ett uppfostringsperspektiv. Eller ska jag säga kanske ett ledarskapsperspektiv. Om man inte ens är ledare för sina barn, alltså, i någon verklig mening. Ja, då är det så det är, alltså. Man kan är en ömkansvärd jävel, eller gnällig jävel, rent utav. Så sitter och säger jag har en annan jävla, m. Ja, Vad jävla synd om dig du. Ja. Fan ja, otur jämt alltså. Ja men du har gjort rätt i alla fall. Liksom. Alla andra är fel. Ja för det är ju jävligt många andra fel och då kan man ju konstatera att du är ju som andra. Det är fel. Hajar eller? Mm. Ja och därför så gör då Ronny och Ragge återförenas och gör comeback alltså. Mm, det var väl något med Gry Forsell där också, i någonting, så att, eller, ja tingsrätt? Ja, det var upphovsrättsligt. Och när det är så här då efter 30 år att man kör igång det här igen... och på tal om epor då, och vapes och minderåriga. Ni ska höra den där stödlåten. Den kan ni lyssna på. Mm. Det är helt säkert att de här prylarna förekommer i den regionen. Helt säkert! är det. Mm. Ja, man undrar ju liksom... När man, när man under lång tid har noterat en massa saker som har varit fruktansvärt anmärkningsvärda... Jag menar, första gången jag hörde eh, nåns väninna då som hade hittat eh, mamman... Sin mamma, alltså. På golvet hemma i hallen med pojkvännen. Vederbörandes pojkvän. Det, oh, det, ja. Ja. Alltså, man undrar ju då, som i den föräldragenerationen, då, hur fan är man funtad? Liksom När det blir så. Och det är inte... En, det, är inte liksom, det är inte ens unikt om man säger som så. Alltså. ja Och, och dottern, som vederbörande som upptäckte pojkvännen och, mamman, ma mamman där och Ja och hon hade en dotter då. Det blev ju liksom, hon sålde huskan hit och dit och ja men hej kom och hjälp mig. Alltså. Och det är ju några år äldre den här åldersschatteringen men inte så många. Alltså. Nej. Det finns liksom ingen, ja, vad ska man säga, den själsliga resningar. Det har gått bort liksom. Det är de primitiva känslorna som får och, och sen försöker man spela någonting helt annat. Och, och det är så jävla ruttet så det liknar ingenting alltså. Och det är ju allt ifrån lägsta nivån när man säljer avsugningar för vapes då och, och ja, upp till runt på pendeltåg av domare på tingsrätten. Det är ju liksom hela vägen. Och Det var alltså en juristdomare, ingen Nämnde man sådär? Så. Mm. Fick han sparken? Nej, fick han inte. Mm. Ja, det är lite så där halvtragiskt. Och jag vet inte. Mm. Ronny och Raggi återförenas. Ja. Och, och Ian har en teori alltså om att det här skuldmättade systemet gör ju då att den realekonomiska stagnationen ökar alltså på grund av deflationen då i realekonomin. Och, och han har en idé om att eh, folk måste lära sig att umgås igen och pöka igen. Och, eh, ja, det, det skulle man ju kunna tänka sig sådär att det skulle kunna vara en, en socialiserande verkan. Eh, någonstans på Ronny och Ragge, eller vad man inte kan tänka sig det. Då, jag vet inte Det var nog kanske med glimten i ögat. Ja. Men eh, det är ju där liksom, det här problemet är. Alltså. Att banalisera människan, att primitivisera hela tiden. Det, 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 det saknar ju inga gränser, liksom. det har inga gränser i alla fall. Mm. Faktiskt. Och... Ja, lite märkligt, kanske. Och Marcus skrev en vers om balroggen här. Och det är ju liksom mörkret då inom oss själva. Med eldsjäl, då. Och, och, ja... Som sagt, de gömde sig på djupet. och Till slut grävde man för djupt. Girigheten kom upp till ytan. Ja. Och Balrogen är så alltså mörker som lever i alla individer och de mänskliga svagheter som är beskrivna som de sju dödssynderna. Då. Mm. Ja. Ja. Mm. Gandalf Grå. Besegrar sin Balrog och det sämsta i sig själv och kommer ut vit på andra sidan. Då. Ja. Ja, då är det ju. Mm. Det är kanske är värt att tänka lite grann på. Ja. Mm, Ian hade hört om eh, av en muslimsk vän att det är den egentliga innebörden av jihad. Den dagliga kampen mot sina egna demoner för att bli ett bättre jag, utvecklas som människa. Alltså det som måste utgöra målet med tillvaron. Alltså Vägen framåt. Mm. Så är det. Och det här tål att tänka på, det är sant. Så är det alltså. Och jag vet att ni har hört mig säga det tio miljoner gånger, men jag vill påpeka att det finns andra som numera säger det här också. Och det är viktigt. Faktiskt. Jaha. Och nu vet vi inte till oss riktigt sådär. Och, och nu är det Aftonbladet som är i fart, den här förstår ni. Alltså. Och, och prinsessan Madeleine vilka regerar för kungen. Och Om det skulle inträffa en allvarlig händelse finns det en planering för att kungen ska kunna återvända eh, väldigt, väldigt snabbt. Inte bara snabbt, utan väldigt, väldigt snabbt till Sverige, säger hovets informationschef eh, Margareta eh, Thorgren. Och de där informationscheferna har jag så Jag kommer ihåg när Bertil Tärnet som jag hade som skolchef på kadettskolan en gång in på Livgardet där. Ja, han tyckte att det är inför officershögskolan då så, så tyckte Tärnet då som sedermera blev då. Man blev på, han blev nog på SAS först va. Informationschef och sen blev han eh, informationschef på Hovet oh, ja. Efter hon, Baras Wahlberg där tror jag det var. Om jag minns rätt. Ja, jag tror det är så. Ja Men i alla fall, från och med den 2 november, då till den, och det är nästa måndag, så den 8 november är kronprinsessan Victoria tillfällig riksföreståndare eftersom hon då är tillbaka i Sverige från Brasilien. Därefter kommer kungaparet hem. Ja... Konstigt, alltså. Det är ju lite märkligt. Och det här bekräftar hovet för TT. Förelåg det någon fråga kring det där? Vem som var riksföreståndare då? Det var, det var liksom själva tågordningen. Det vet ju inte jag, alltså. men man kan ju undra lite. Men bekräfta min alltså. Det, det verkar konstigt. Eller? Konstigt som fan, alltså. Och... Ja... Det där är ju lite udda. Och, vad heter hennes kille? Krislan? Eller så, kanske. Eh, Krislan, Jag vet inte. Mm... Ja... Man vet ju inte. Men, men det man vet i alla fall i de här sammanhangen det är några saker. Man vet att... Ja... Chris är amerikan. Mm. Och har gjort så att amerikanska skattemyndigheter och SEC har full inblick i hovets affärer eftersom kungafamiljen är i fråga nu. Ja, mm. så är det ju. Ja, det var ju lite halvstång på slottet igår. Mm. Men nu är det klart. Nu finns den. Ja, riksföreståndare, ja. Mm. Konstigt. Men, men sen är det väl ett annat problem då om... med ekonomin då, som Uh, tänk om det finns sådana här uh, fonder och sådana här grejer? Alltså, det, fanns, det fanns väl något när drottningen hade sån här Childhood Foundation? Var det inte så? Tänk om de har tvättat pengar? Dollarpengar? Uh -huh. Hur fan blir det här då? Ja, det kan man ju fråga sig. Det ser ju lustigt Det ser ut som en tanke nästan. Och de här 87 000 där. Eller om det var 89 Jag kommer inte ihåg. Uh, give or take alltså. Mm. Uh, IRS i USA. Beväpnade. Mm. Det verkar ju konstigt. Alltihopa. Ja, konstigt. Regeringsformens femte kapitel, statschefen. Ja, ja konstigt där. Och första kapitlet, femte paragrafen, framgår att kungen eller drottningen, som enligt successionsordningen, innehar Sveriges tron. Rikets statschef alltså. Och, och Sen är det lite formella olika paragrafer här och, och ja, lite. Lacho alltså. Innan statschefen reser utomlands ska han eller hon samråda med statsministern lag 2010-1408. Om kungen eller drottningen, som alltså är statschef eller förhindrad att fullgöra sina uppgifter, inträder i den gällande tronfull medlem av kungahuset, som inte är förhindrad för att som tillfällig riksföreståndare då fullgöra statschefens uppgifter lag 2010-1408. Det här är ju inga gamla grejer. Man kan säga att det här är i alla fall... Eh... Mm. Men hon gifte sig senare. Det Och där var det väl något konstigt där med uniformen på Jakob Wallenberg. hör jag för mig. På det bröllopet. Ja. Det har bestämt för mig. Ja... ja. Om kungen eller drottningen som är statschef under en sammanhängande tid av sex månader inte har fullgjort eller kunnat fullgöra sina uppgifter, ska regeringen anmäla det till riksdagen. Eh, riksdagen beslutar om kungen eller drottningen ska anses ha avgått. Ja... Riksdagen kan välja någon att efter regeringens förordnade tjänstgöra som tillfälle riksföreståndare när ingen med behörighet enligt fjärde eller femte paragrafen kan tjänstgöra". Ja, konstigt alltså. Ja, talmannen eller om han eller hon har förhinder, vice talman tjänstgör efter regeringens förordnade som tillfällig riksföreståndare när ingen annan har Ingen annan behörig kan tjänstgöra. Lag 2010 14 Det verkar som att den här lagen, 2010 14 ja jag vet inte. Den kom bara till alltså. En passant. ja, men det kan ju vara så också. Det behöver ju inte betyda något sådär. Nej. Det är inte så att när de har krattat för det här rätt länge eller? Och det är ändå inte så länge som vi är framme vid. Vi kan väl säga som så att det kanske var så att Peter och Mark inte var helt kontanta. Kanske möjligen. Och att det kanske är så att den här vuxna generationen som ligger sitter vid spakarna nu. Sitter där för att de ska sitta där just så och har gjort precis vad de har gjort. Mm. Det kan ju vara så. Hur ska man annars komma åt den globala djupa staten? Det kan man fan fråga sig alltså. Konungen eller drottning som är statschef kan inte åtalas vid sina gärningar. En riksföreståndare kan inte åtalas vid sina gärningar som statschef. Nej, det kan man ju tänka sig. Mm. Och... Mm... Jag vet inte. Varierande kvalitet på kommentarerna kan man ja. säga då. Stefan ja. Sauk har kallats för idiot i Alex och Sigges. i Alex Schulman alltså. Podcast och skådelsen har kallat duons show, showinsats för pinsamt. När parterna möts i torsdagens avsnitt av Mardrömsgästen var stämningen rejält eh, frostig. och Ja, jag vet inte. Mm. Eh, Saoks tolkningar av kroppsspråket. Mm. Jag vet inte. Men det är klart att det, det finns säkert skådespelare som inte är medvetna om vad det här är för någonting och inte tror att det finns en huvudstat i den meningen. Eller har som uppgift att... Mm. Ja, tyckare tycker och snillen spekulerar naturligtvis. Mm. Och som sagt, det svenska folket är ju väl... Ja, man behöver verkligen Ronny och Ragge nu alltså, let's Det är det man behöver främst. Till, alltså. Ja, faktiskt alltså. Mm. Ja, sådär alltså. Nya riktlinjerna i Expressen igår. Män ska tillfrågas om de är gravida. Ja, i samband med röntgenundersökning i Storbritannien. Det mm. ja, rapporterar The Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Vi tappar orden, eller får slut på ord. Mm. Och som sagt det här med fysisk träning och vad som är vad i det här. Det, det är så att hela den här bygg och gymkulturen kommer... Ja, den kommer... att förtjänas på <laughs> Ekluten, den också alltså. Det är nog jävla konstigt alltså. Mm. Faktiskt, det är så. Och Sanna Marin och Jens Stoltenberg får Nordstjärneorden. Mycket begeistrande alltså. Ja, faktiskt. Och det här är bara bra människor då. Kan man väl säga då. Och ja, Sanna Marin och Jens Stoltenberg och Antony Blinken och Finlands förutrikesminister utrikesminister Be Pekka Haavisto. Ja, och de har gjort mycket betydelsefulla insatser till stöd för det svenska NATO-inträdet säger utrikesminister Maria i går i ett pressmeddelande. Vad ja, fint liksom. Mm. Kanon, helt enkelt. Ja. Det, det är lite så, men det är bara. Mm. Ja... Empaterna påstår sig kunna känna vad en annan människa känner. Andra, mer verklighetsförankrade människor får nöja sig med att förknippa en känsla med eh, ett vedertaget ansiktsuttryck hos någon annan. ja kan man ju säga. Och Antonio Guterres Åker till Brics-mötet. Ja, det var inte så populärt på alla håll. Nej. Men ändå. Ja. Ja. Som sagt. Speciellt alltså. Den 16. Ja. ja, den 16. Gustav, ja. Mm. Ja. Och Sky News, eh, Arabiska Sky News där de framhåller att Pentagon har eh, ja, misstänker anställda för att ha kört ut dokument till Teheran. Nej, jag vet ju inte, det, så. det sägs ju så i alla fall. Och Det här sker ju när Ryssland har blivit fjärde största ekonomin i världen enligt IMF. alltså. Ja, det största alltså. Mm. Det är konstigt. Eller kanske inte så konstigt. Det och det här med åka till... I, vad skulle de? De skulle till Brasilien här för fall. Kungen alltså. Drottningen. Och, och Carl Philip. Och mm, Victoria. Mm. Brasilien ja. var inte hennes papp? Mycket i Brasilien jag tror jag. Walter, sommerlatt Mm Men var inte han inblandade i ariseringsprocessen på något vis också? Har jag för mig. Ja, jag, jag vet ju inte alltså. Nej, det gör jag inte. Mm Ja, det blir lite olyckligt om det blir sånt liksom. Ja Får man nog säga ändå. Mm. Ja... Faktiskt... Mm. Ja. Att kungen var så han hade inte så bra militära betyg, alltså så, även om så var som. De som var kurskamrater med honom var ju med. Dem. Som sagt, det kan inte ha gått så bra. Ja. Ja. Carl Philip då, var han i Ultuna, var han någonstans? Ja, någonstans där. var han där mycket? Eller hur var det där? Men nu är jag väl... Ja, ah, ja. Victoria hon är väl i alla fall åtminstone... Ja. Överst eller motsvarande. Det mm. är lite lustigt det här. Hur det här är. Hur det har varit man alltså, ska kanske ännu mer lustigt hur det ska bli. Mm. Det är ju så. En republik kanske inte är så dumt. En konstitution kanske är bättre ändå. Alltså. Mm. Som sagt. Men det får väl gå på en höft med riksföreståndare så länge då kanske. Nu vet jag inte. Och som sagt. Eh, Victoria och Daniel och Carl Philip och Sofia. Sofia hon, hon känner väl Barbro Enbom, enbommar. Gör hon inte det? Han gör ju det. Ja. Jag är så, ja. ja. Och, och Drottningen vill alltså ha en möjlighet att visa Brasilien, för i det här fallet barn och barnbarn. Säger Thorngren då, på info, som är infochef på ja, hovet. Kommer, drottningen kommer samtidigt att genomföra en aktivitet med Childhood och, och kungen kommer att genomföra aktiviteter med scoutrörelsen, World Scout Foundation. Fortsätter hon. Mm. Ja, jag undrar om det är barnhandel eller övergrepp eller vad det nu är för någonting. Någonting är det nog. Det tror jag. Kungen är borta i två veckor mellan 25 och 8. Under tiden kliver prinsessan Madeleine in i hans ställe och ja, vilket nyhetsbyrån Siren var först med att rapportera. ja Tillfällig riksförståndare ja. Mm. Och resan är nogsamt planerad, vilket innebär att det inte är några uppgifter som statschefen har som kommer att genomföras under den här tiden, säger Thorngren. Och de kan resa hem med kort varsel, ja. Ja, det är det. Man vet ju inte. Hovet har ständig kontakt med kungen och skulle det inträffa någon händelse som man bedömer att statschefen behöver vara i Sverige för, då finns det planering för det alltså. Ja, det verkar ju konstigt. Är det något speciellt de väntar på? Eller vad, vad, är, vad är det? Ja, det är ju val i USA kanske. Det kan man ju kanske tänka sig spelar någon roll. Ja. Mm. Ja, det där är ju speciellt alltså. Märkligt alltså. Mm. Jag vet inte. Vad gör de? Vad har de på med och varför? Mm. Ja, det är lite konstigt faktiskt. Ja, efter tre, tre år efter kriget i Ukraina blev du ut, ut nästan. Ja. Och det drog fördömande från Moskva av många länder. då. då håller Putin i toppmöte där dussintals världsledare deltar. Och Det är en tydlig signal om att han inte är ensam med en koalition av framväxande nationer bakom sig. Ja, det är ju lite så, alltså. Och väst försöker då isolera Vladimir Putin och Ryssland. Ja, Konstigt. Jag vet inte. Mm. Och ja, faktiskt... Uh, ja, jag fick nog. eller jag såg något sånt där. Uh, någon historia där eller, någon, eller någon, om det var med det där med plastpåsar. Jag, jag, igår hörde jag att uh, Ica hade slut på plastpåsarna så, centralt. Och det var de hade nog med miljön att göra. För inga andra plastförpackningar i alla fall. Det gäller ju, som sagt, att eh, vara lite om här. Alltså. i många fall. Och eh, när... Ja. Therese Larsson Hultin, ja. Mm. ja. Det här är ju en helt underbar, alltså, När hon tycker alltså att... I en valkampanj så åligger det alltså Donald Trump att underbygga sitt påstående om att Kamala Harris inte har jobbat eh, på McDonalds överhuvudtaget. Jag vet inte. Ja. Oh. Vore det inte normalt under en presidentvalskampanj att hon eh, plockade fram någonting som styrkte att hon faktiskt har det och framställde Donald Trump som en jävla lögnhals. Går inte det liksom en mer rimlig gängsegång eller så? Jag vet inte alltså. Nej, provjobbandet tycker jag ut på att reta Kamala Harris alltså. Mm. Och Trump hävdar att utan att lägga fram bevis alltså för det, att hon ljuger när hon påstår att hon sommarjobbade på Donken som ung alltså. Mm. Ja. Men det enklaste sättet är blir att beslå en med den lögnen då? Vad, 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 vad skulle vara bättre? Men inte, då. Nej. Och, och det börjar ju bli lite löjligt, alltså. Så där, alltihopa, faktiskt. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga om det här, men... Eh, ja... Det där är ju lite konstigt, alltså. Ja. Med två veckor kvar till valdagen är det alltså Trump som så, så Trump ska vinna. Med Vi prat om invandring och på en fritt alltså. Ja, jag vet ju inte. Mm. Faktiskt. Och David Batra där. Det här är en jättekonstig artikel i Svenska Dagbladet från igår. alltså. står det så här att i First Lady klär David Batra ut sig till kvinna och hjälper sin fru Anna Kinberg Batra med hennes jobb. Varför väljer SVT att sända detta program när de vet hur det gick för landshövdingen? Sedan Anna Kinberg Batra lämnade jobbet som partiledare har maken David Batras liv varit ganska behagligt. Korv och makaroner framför tv-serier snarare än torra representationsmiddagar. Det där förstår jag inte ens det roliga i. Liksom. Men så får Anna Kindberg Batra gigget som Stockholms landshövding och paret måste flytta in i Tessinska palatset. Och nej, herr Batra måste ännu en gång agera sidekick till sin fru, konversera kungligheter och andra makthavare, uträtta ärenden åt hövdingen, öva upp ett fast handslag men i övrigt hålla låg profil. Kring detta nya, li li nya liv kretsar SVT-serien First Lady, där David Batra ska lära sig att bli just eh, en sådan. Paralleller dras till Eleanor Roosevelt, Michelle Obama och Jackie Kennedy. Så komikerns ambitioner är minst sagt höga. man mm, kan man ju kanske säga i olika sammanhang. Först vill jag få detta sagt att som man kallar sig First Lady och bära klänning på en omslagsbild tyder på en lite märklig kvinnosyn. Ja. Eller kanske någon annan. Jag vet inte, uh, faktiskt. Nej, nej. Vi gör ju inte det. Mm. Ja, det, det, ja. det är som om tv-serien vill säga att om din partner har mer politisk makt än du själv är du per definition kvinna. Om man nu ska plocka fram Judith Butler i sak då. Ja, men det är förstås inte det stora problemet. I seriens första avsnitt får vi inte många nya insikter om Anna Kinberg Batra och hennes resa från palatset till den så kallade Elefantkyrkogården i kontorskolossen Garnisonen i Stockholm. Vi får nöja oss med David Batras lilla sammanfattning. Dessutom kommer jag inom, inom citattecken här Dessutom kommer jag att försöka stötta min fru i ett av vår största mediedrev. Ja. I ett pressmeddelande skriver SVT bara att Batras fru hamnar i en mediestorm. Förlåt? ja. Jag misstänker att det SVT och David Bater försöker säga är att han kommer att försöka stötta sin fru efter att hon rekryterade sina vänner och gav dem höga statliga löner utan att annonsera jobb för allmänheten och sen klandrades av GIO för att ha brutit mot grundlagen och, och, och därefter hamnade i centrum för en annan utredning. Ja, som inte var enligt praxis. Nej, något journalister rapporterat mycket om eftersom det handlar om en makthavare som arbetar för regeringen och dessutom i ett fall som eventuellt säger en hel del om ett utbrett problem i hela staten. Jaha? Att reducera det till ett drev som eh, hamnar i är inte så snyggt. Nej. det vill piska mig som person till jag lägger mig ner. Eller till jag lägger mig. En riktigt skarp slutpunkt på ett drev när man avgår eller dör. Men jag tänkte inte göra det, säger Anna Kinberg Batra till sin make. Vi vet ju alla hur det gick. Men, men det återstår att se hur det går hem detta på slutet, i slutet. Sen blir avsnittet ännu konstigare. Premissen är att David Batra får sitt första uppdrag som första dam. Han ska ordna en riktigt bra present som landshövdingen ska ge kungen under en middag i samband med monarkens 50-årsjubileum på tronen. Hittar han ingen lämplig gåva riskerar han att sätta sin fru i skiten, konstaterar han och reser till Rom för att gå i Nicodemus Tesins fotspår. Arkitekten som ritade Stockholms slott måste ju ha lämnat kvar något under sin studietid som kan vara roligt för kungen. När jag frågar SVT om de har rätt eller om de har stått för resan till Rom, får jag svar från Charles Frans utbudsansvarig på underhållning och kunskap på SVT. Och, och ja, SVT har betalat för inspelningsresan och alla andra kostnader för att genomföra produktionen och, och skiljer sig på så vis inte från andra serier de producerar. Med andra ord har SVTs pengar gått till att David Batra rest till Rom så att hans fru, landshövdingen, ska ha en bra present till kungen och kunna ställa in sig ordentligt hos honom. Eh, har inte Kinberg Bater satt sprätt på offentliga medel så det räcker? Med fas i hand, vilket SVT har haft ett bra tag innan premiären, eh, är det inte eh, särskilt klädsamt. Det verkar ju jättekonstigt. Det verkar ju planerat alltihopa. Är det är hon som inte vet vilket eftermäle hon kommer få. Eller var det var någon som ställde sig lite tveksam till... Ja... Det där är märkligt alltså. Mikhail... Mikhail är den senaste i raden av ryska oligarker som störtat mot döden. Han föll från på tionde våningen i ett bostadshus i Moskva. Det går inte att utesluta mord säger Jonas Kjellén. Rysslands expert på FOI. FOI är de som gör utredningar åt och Till exempel en som heter Rutten demokrati där jag för sig kom i en inte obetydlig omfattning. Mm. Ingen åsiktsregistrering där inte? Va? Nej. Ja, det kan man ju fråga Se vad det var. Ja. Det handlar om Jokos pengar alltså. Ja, konstigt. Och, och mm, Han hade cancer påstod man då från statskontrollerade mediers sida av han tidigare vice vd för som bröts upp efter att ägaren Mikael Chodorkovski fängslats i äh, efterdyningarna till att han utförde, utmanat Vladimir Putin. Ja, nej, jag vet inte vad man ska säga om det här. Alltså. Mm. Det är frågan. Alltså, det kommer säkert visa sig till slut Vad frågan om hur, de här oligarkerna. Vad har de egentligen för syfte? Mm. Det där är ju konstigt. Mm. Ja, faktiskt. Jag vet inte vad man ska säga om det här. Vilka är det som brukar hålla på med de här lönnmorden då, tror hon? Är inte det den djupa staten där? Mm. Och Kristersson, stöd till SKM är väldigt viktigt. Ja, Vi måste väl ställa oss frågan om vad är antisemitism? för någonting då? någonting Egentligen? Det vet vi inte. Vem bestämmer vem som ska kallas för antisemit och på vilka grunder? Ja. Ligger det inte i farans riktning någonting alls då? Att det här är ett rent stigmatiseringsbegrepp? kanske? Nej. Ja. Utan faktiskt saklig grund och mm, lika behandling då alltså. Det här är ju, syftar inte det alls. Nej. Det gör ju inte det. Men Kristersson ger sitt stöd till Svenska kommittén mot antisemitism, SKM och efter de senare dagarnas ordbråk har Sverigedemokraterna anklagar kommittén för från en politisk aktör. Ja, vem bestämmer vem som är ser? Jag tycker SKM är otroligt viktigt och har gjort en in stor insats under lång tid, säger uh, statsministern. Mm. Ja, i de här tiderna nu med väldigt mycket antisemitism som florerar, inte minst i kölvakten och konflikterna mellan Mellanöstern, så är det en otroligt viktig. Ja, ja, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Mm. Det är lite eljest skulle jag säga. Faktiskt. Mm. Och, och SKM och Kristersson, ja, vad Kristersson tycker får stå för honom, tycker Sverigedemokraterna. Det är väl en bra grej. Det får jag göra. Mm, faktiskt. Ja. Och fiskekvoterna för Östersjön. Möjes. Man får fiska mycket mer. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Mm. Ja. Och eh, sjukhus gav fel diagnos och tog bort livmödrar. Ja. Förtroendeskapande värre alltså. Mm. Ja. Jag vet inte egentligen nu. Det är ju som det är. Alltså. Mm. Sanningen, synen på sanningen kan vittra bort, skrev en Björn Jeffery i Svenskan igår också. Mm. Sammantaget har vi ett medielandskap som kan ha ett större problem än enskilda falska bilder eller videoklipp synen på det gemensamma, på vad som är sant och, och vad som är falskt. Av hur många uppfattningar får man ha? men kanske får ha lika många som man, det finns människor. Kanske. För var och en har väl sin egen uppfattning i alla fall. Uppfatta. Att uppfatta. Och, och när, när man har lyckats med konststycket att bara göra det här till någon konstig ordsalladslek, liksom. Jag vet inte. Det är svårt att se att det inte har varit det allena saliggörande syftet bakom i alla fall. Det kan man ju konstatera. Ja, skulle den här utvecklingen alltså... Ja, fortsätta? Ja... Kvaliteten på materialet du behöver inte avgöra om de tror på det eller inte. Det kan lika bra vara så att man har bestämt sig för att lita på avsändaren bara. Oavsett vad den säger. Räcker det med en droppe tvivel för... Det räcker med en för att vi ska... För, att, för det för att vi gemensamt accepterar att som sanning ska börja erodera. Ja. Hur fan blir det i paradigmskift när man konstaterar att eh, Åsenis och gänget höll på med... Schamanverksamhet alltså. Ja. Ja, jag vet ju inte. Skulle den här utvecklingen fortsätta bli en stor utmaning för samhället? M men det är inte strikt ett problem som har uppkommit med AI och deepfakes om man, lik personen som postade flickan i flytvästen på x redan har bestämt sig för vad som är sant och falskt i världen. Då finns det få saker som kan få några att ändra sig, även när man vet att det är fejk. Ja, det kan man ju säga. Det är ju lite så. Ja... Och Trump medger han har inte sett bevis för fusk 2024. Nej, Nej men det kan man ju säga. Det har ju att göra med att fusk 2024 förutsätter ju att det är ett genomförande. Genom, det är inte försökt i fusk alltså som det är frågan om. Och han har inte sett några bevis för det där. Nej, det finns inga bevis att det är genomfört helt enkelt. Då måste det vara. Ja. Och Safeguard American voter Eligibility act eller SAVE ACT. Det är ett lagförslag som kräver att individen tillhandahåller dokumentära bevis på amerikanskt medborgarskap för att registrera sig för att rösta i federala val. Det är en rätt så viktig grej nu alltså. Och Donald Trump har ju hävdat då att upprepade gånger att USAs valsystem är riggat både 2020 och den pågående valrörelsen. Det är väl så, det här kommer att visa sig att Donald Trump vinner det där valet. Men det är inte samma sak som att han blir godkänd av... Ja, det är en stund kvar där emellan, typ 6 januari där. Mm. Man undrar ju vad som ska hända. Och vem ska hålla i ratten? Fram tills dess. Det kan man ju undra också. Mm. Faktiskt. Om det blir Kamala som håller ratten så långt alltså. Och sen kommer det in två andra. Typer kanske. Ja, sådär. Mm. Vi får vi hoppas på Dreamteam. Alltså det är skojigast så tycker jag. Uh. Uh. Och Donald Trumps falska påståenden om mygel i presidentvalet 20 då han förlorade mot demokraten Joe Biden har överbevisats i tiotals rättegångar och domstolsbeslut. Jaha. Trump har ändå hållit fast vid sina utsagor och lyckats övertyga stora delar av sina lojala så, så kallade mäga anhängare om att valet 2020 inte det, gick rätt till. Ja, jag vet inte. Ska jag säga? Det är lite sådär bara. Mm. Faktiskt. Och, och som sagt, det är ju som man ropar får man svar. Och det går inte att göra hur snabbt som helst. Nej. Ingen skulle tro på en då. Mm. Och, och plötsligt så händer det här. Det här är lite roligt. Inside the Sugar Race Boxing Experience med Bob McAdam. Bob jobbade åt mig en gång i tiden som ja, dörrvakt och så. Eh, och sen bedrev han då boxningsträning uppe vid Fiskartorpet. Och eh, ja, han var ju duktig på boxningsträning. En duktig boxningstränare alltså. Och Han är en väldigt behaglig människa. Sådär. Och, eh, jag hade stor behållning av honom den tiden var det här. Och det var en stund sådär. Och, eh, vi åkte utomlands till Irland och sån här grejer på magar när folk tävlade och sådär som också jobbar åt oss då, eller mig. Och eh, ja, fantastisk lirare det där, får jag nog säga. Så där och, och sen var det ju massa med dörrvakter och såna här grejer och Ashberg var ju senare i farten så där och försökte nypa Vi gjorde två program om mig i 2006. Va? Och, det här var lite speciellt, alltså. men 2003 i alla fall så skrev Peter Kadhammar i Aftonbladet, dömt till döden av gangsters. Och Det här var ett tillfälle då där Bob fick lämna landet. då. I det här. Och, och Kadhammar skriver då att vi var, eller personalen på nattklubben där de var kända för att inte Lera sig med den organiserade brottsligheten. Och det var... Alltså, det, det hade han tagit reda på någon annanstans, konstigt nog. Och sen var ju Kadhammar i farten igen då och skulle intervjua mig här då för... Ja, 20 år senare då. Mm. Men det blev ingenting, han ville inte göra det då så han hade på annat. Och nu dök då för en vecka sedan ungefär, då dök den där filmen med Bob upp. Så han ville inte vara så efterjagad nu längre i alla fall. Nej, det lär han ju inte vara. Det är ju lite konstigt det där alltihopa. Mm. Faktiskt. Men man lierar sig inte med den organiserade brottsligheten. Nu hamnar ju allt om den organiserade brottsligheten helt plötsligt. Mm. Men den fanns då också alltså. Det gjorde den. Jag. Ja. jag tror att de här eh... Strukturen var likadant. Kroga mot knark kunde man inte vara med det var helt Det alltså, kunde man inte. Mm. Mm. Ja, faktiskt. Mm. ja... Faktiskt. Ja... Faktiskt... Storbritanniens premiärminister svarar på kravet om skadestånd för slavhandeln. Det finns inte på hans agenda, helt enkelt. Nej. Nej. Ja, det kan man fundera lite på. Kanske. Så där, alltså. Mm. Lenin och bolsjevikerna och revolutionen. Och... Robert Aschberg. Mm. Publicistklubben. Dumpen. Pedofili. Human trafficking. Mm. Epstein. handelsskolan Maxwell. Mm. Mm. Klänning. För all del, för, del, för all del. Alltså. Ja, Riksrevisionen otillräcklig tillsyn av spelmarknaden i Sverige. Konstigt va? Ja, och slottet där. Man trasslade ut en av linjerna för att kunna hissa flaggan till topp. Mm. Vad kan det där betyda? mm. Ja, nu kan man ju i alla fall säga att Chris och Donald sitter på rätt plats. Mm. Mm. Ja, nu kan man ju tänka sig att någon i USA kanske är intresserad. Mm. Ja, faktiskt. Chockbeskedet om trafikplatsen Torsboda. Sundsvall alltså. Och det här kan man säga är föredömligt motivationshygien alltså Det fattas finansiering. Mm. Och då kan man väl säga så här att nej, men då får det väl bli som det blir. kan man får välja naturligtvis. Vill de ha pensionerna? Vill de ha jobb? Eller vill de ha ingenting kanske? Och skulder? Som växer? Mm. Ja, Rusal kanske kan investera? Jag vet inte. Eller där... Äh, ja. Mm... Där i Paska ja. Mm. ja. Det där är ju lite speciellt det här nu. Det, det är ju inte så långt mellan. <hör> ja. ja. Man kan inte säga det är jättelångt i alla fall. Det här katte där. Världsledande på. Ja. Kanske är det så att det här med elbilar och så. Det ska väl vara med kanske kinesisk grej, tror jag. jag vet inte. När Publicistklubbens ordförande utgör symbolen för tappad moral som har fallit framför den falska solidaritetens altare. Och nu skapas skickligt utformad optik för vad som komma skall. Men, och, och det är Robert Aschberg de här som påstår då att man kan köpa sig fria från dumpen, alltså. Och det visar sig att det inte alls är sant alltså. Jättemärkligt ju. Och ja, väldigt, väldigt konstigt. Och Han gnäller ju på att man måste ha sådana här legitimerade psykologer. Hur var det med de här böckerna som stod där nere? De där freudiska. Mm. Hur var det? Med? det var inte, fanns det inte pedofili i samband med det där på något vis? Jag menar de här jävla lökarna som har... Man gjorde vetenskap av det här på något vis. Och då, och Anna Freud höll ju på bara och med Bernies och det här. Och, och propaganda och... Jag vet inte hur... Man, man får vara ja, lite så alltså. Eljest. Om man ska tro på det där längre. Ja. till mer psykolog som bygger sina tankar på det där. Ja, men vad bra. Det får i alla fall nationalekonomin att framstå som seriös. Mm. Men den verkar inte vara så seriös. Den verkar vara helt oseriös nog räknat Den verkar skapad för att göra allt färre människor allt rikare på allt fler människors bekostnad. Kan det vara samma tema liksom på det där? Jag vet inte. Ja... Och, och som sagt, det där vet inte jag vad man kan säga om. Alltså. Mm. Vem får tycka vad? då? Vilka ord får eller kan uttryckas av vem till annan? och Vem är som bestämmer detta och varför? Mm. Jag vet inte. Mm. Ja, det där är speciellt. Ja. Ja. Som sagt. Det här med privata intressen gentemot allmännas intressen. Det är värt att tänka på. Ja. Det där är lite speciellt. Ja, vad ska vi säga? Det kommer ju naturligtvis bli en, ett jävla väsen om det här då. Och har man lyssnat på den här intervjun då, så... med dumpdonnan där. Då finner man någonstans att det här bara är lite lattjo så alltså. Det är en väldigt välregisserad sänkning av den djupa statens mediekontroll och minsann om inte Röd oktober kom och kopp till en röd bankir i ett svep bara där. Ja. Och, och frågan är om... om eh, ja, jag vet inte. Jag hade ju honom F, Ars, i arslet, eller jag men efter mig i alla fall. Eh, runt, och där hade jag tidigare också, hans brorsa efter mig där på eh, 80-talet där också. Och då var jag dörrvakt alltså. På Bacchi man. Mm. Det där var ju speciellt. Ja, Villa Kassman, Alexandra Kollontaj Ja Jan Stenbeck anställde Aschberg. Ja... ja. Stenbeck hade nog koll på det där med hållhagsbrist. Ja, det hade han helt säkert. Det, när det gällde konkursen för Krygerna så hade väl Hugo då Stenbeck alltså. Mm. Han hade kontroll på det där. Mm. Det var väl det som byggde familjens förmögenhet skulle man kunna säga. Ja. Ja, hörni det är otroligt det här. Det kan man säga faktiskt. Och. Ja, vad ska det bli av allt alltså? Det kan man fråga sig. Och vi får väl någonstans nu också börja då. Ja, vad ska vi säga? Gruppera för. Vad som kommer skall i det här alltså. Faktiskt. Ja. Lite udda kanske. Jaha. Och... Ukrainas försvarsminister ja, bekräftar samråd med USA under 22 års förhandlingar med Ryssland. Ja. Det är som det är alltså. Mm. Det är krigstrumman går också. Ordentligt alltså. Mm Faktiskt. Ja, jag vet inte riktigt alltså. Vi... Ja. Har nog på något vis... Det är vi inte mycket att göra egentligen nu, utan att fortsätta bara mala det här. Samma, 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 samma om och om, om igen. Vi vet vad det ska hamna i. Det är bara så. Och kriminella i Moldavien har försökt köpa röster, säger man. Och ja, jag vet inte. Det gäller samtidigt nu då att inte stirra sig blind på detaljerna, även om djävulen kan gömma sig där. alltså. Det gäller att flytta blicken när det, så att säga, behövs. Ja, Magadon, alltså ja. Jag vet inte. Praktfartyget MV Ruby har legat för ankar utanför brittiska Kents kust snart fyra veckor. Bland andra Norge och hemmahamnen på Malta har sagt nej till ett som har 20 000 ton högexplosivt ammoniumnitrat från den ryska Kolahalvön i lasten. Ja. Spelar det där någon roll överhuvudtaget i det här? Jag vet inte. Faktiskt. Det gjorde Det spelar en roll i det här. Mm. Så är det bara. Med det, kära vänner, så ja, nöjer vi oss för idag. Och som sagt, det finns mycket att tänka på. Det finns mycket att notera. Det finns mycket att utveckla sina tankar kring. I det här, vid det här tillfället, i det här landet just nu. Med det så önskar jag er en trevlig piglördagskväll och eh, ja... Jag vill säga, Gud vet när vi hörs igen, i alla fall senast på fredag. Det vet jag i alla fall. Men... Nu eh, ja. är det lite som det är faktiskt. Men som sagt, en trevlig piglördagskväll på er allihopa så hörs vi senast på fredag. Hej!